Hej, jag heter Anders. Jag skulle ställa frågan till Johan. Var kommer du ifrån? Hej Anders. Du undrar varifrån jag kommer. Ja, det är en spännande fråga. Jag vet det knappt själv. Hur ska jag svara på den frågan? Var är jag egentligen ifrån? Men det är så här. Jag föddes på Kristianstad lasarett, på Kristianstad KK. Under en tid när mina föräldrar bodde i Tyringe. Jag var inte gammal när de flyttade vidare till Malmö och sen till Tomelilla där jag började skolan. Och sen flyttade de till Ystad där jag växte upp. Så man kan säga att jag är från Tyringe. Man kan säga att jag är från Tomelilla, Ystad. Och man kan säga att jag kommer från Kristianstad, för där är jag född. Ja, så jag är ju från Skåne. Sen flyttade jag och har jobbat många år i Blekinge, därifrån jag kom nu när jag blev biskop. Så att när jag kom till Blekinge så kom jag till Storke. Och när jag träffade kyrkvärden i Storke församling så sa han: jaha, du är från Skåne. Därifrån brukar vi hämta våra präster, lärare och svin.